Just nu är UC Frulsås tennis på Fyrisån och vi deltar på parasportdagen som Upplands parasportförbund arrangerar. Och vi visar upp rullstolstennis och det finns givetvis andra saker här att testa. Men vi gör reklam för vår rullstolstennis och vecka 41 då vi har vår UC-vecka så finns det då tre fina tillfällen att komma förbi måndag, onsdag och torsdag. Komma förbi SB UCF Arena och testa rullstolstennis. Och annars går det alldeles utmärkt att komma förbi och träna med oss eller testa med oss. Vi har träning varje vardag så det finns då 10 timmars träningsmöjligheter när det gäller tennis och en när det är fys i veckan. Så hör av dig till oss på UCF om det här är intressant.